Nummer 3. Uppgift 3. Bestäm x. Vinkeln x. Yttervinkelsatsen ser så här. Att den här yttervinkeln, 144 grader, är lika med de två vinklarna där tillsammans. 104 grader är där med x. Så om vi subtraherar båda led med 104 grader då. 4 grader så har vi x är lika med 0, 4, 40 grader. Vi ska bara göra det finare. 40 grader. Det blev tjockare. Okej. Det finns ett annat sätt att man kan göra det. Den här delen. Jag kan ta en annan penna. För en blå till exempel. Den här vinkeln där är 180 grader minus 144. Varför det? Därför att hela den här är 180. Om vi har varit den 144 där. Så om vi har 180 grader minus 144 så har vi 6, där 7, 36. Så att enligt en sats är att vi har triangelsumma är vinkelsumma 180 grader. Så vi har 36 grader, addera med 104 grader. Addera med x är lika med 180. Och då har vi 140 grader. Addera med x är lika med 180 grader. Så om vi subtraherar båda led med 140. Med 140 grader. Så har vi, den här är 0. Så har vi x är lika med 40 grader. Som ni ser. Ser nu kanske vi fick likadant. Och det i B då, vi kan titta på vad vi kan använda. Vilket eller vilka följande geometriska samband använde du då du bestämde vilken x? Pythagoras sats, det är bara sidor vi gör. Så det här är fel. Vi gör inte det. Vinkelsumman i en triangel är 180. Bra. Då är det rätt. Vi kunde använda den. Summan av sidovinklar är 180, bra. Det kunde vi använda också, den här. Jag kan ta bort en gång till så att ni ser. Så att den här är 180, som vi har gjort det innan. Och sen yttervinkelsatsen, bra. Så har vi använt B, C och D.